Ja, hej och välkomna ska det vara till ännu en custom app. Det här är jakten på de tre delarna tror jag den hette. Och han som har gjort mappen heter Painkiller 1338. Så han är ett bättre än Elite helt enkelt. Ja, regler. Spela på easy, normal. Du får bara ta sönder sand. Du får inte hacka, cheata. Du får inte plocka ut saker ur dispensers. Detta är min första custom map, så den är inte stor. Dr. Koss vill att du hämtar en skatt nere i de försvunna grottorna. Ta så mycket snöbollar du kan på vägen, för det är poäng. Se sen hur många snöbollar du har. Ja, det var reglerna verkar det som. Och här tar vi lite snöbollar. Och det är ju nice. Vi får lite käk, vi får lite facklor. Vi tar hela uppsättningen där. Just det, svärd håller man i handen. Så jag kör på lätt. För att jag gillar att köra på lätt, helt enkelt. Vi byter sådär. Där lägger vi i mitten. Jaha. Vi ska alltså hämta en skatt nere i det försvunna grottorna. Ja, ta så mycket snöboll. Ska vi se här. Det här var en lustig design. Men Dr. Koss tror att skatten finns här nere någonstans. Jaha. Vi ser. Jag tror att det är lite för mycket klängeväxter här. Vi kollar. Och vi fortsätter. Där har vi ingen dispenser. Där har vi, ja. Det är liksom. Ja. Ah! Där. Dog jag, helt enkelt. Och Babskott försökte simma lava. Ja, vi gör ett till försök här och ser om den här mappen går att klara utan svärd och rustning. Helt plötsligt så trappades jag upp en svårighetsgrad. Jag skulle väl ha försökt vara lite mer uppmärksam här. Och jag vet inte, det känns som att se. Den, ja, precis, jag kan göra så här. Sådär. Yes, yes, yes. Ja, ur funktion. Inte då. Här hade vi snöbollar. Här kan vi ju för sig använda som vapen. Jag är inte så jävla mån om. Där hade vi kol. Kol. Ja, den var ju verkligen ur funktion. Så att, ja. Då fortsätter vi hitåt. Nej, vägen är trasig, men Dr. Koss har satt upp pålar. Jaha. Ja, det skulle kunna ha varit lite bättre belyst här, men eftersom att tanken var att man ska kunna bli av med alltihopa. Så där. Ska vi försöka. Ja, men ju för sig. Nej. Den här går inte ens att stå på. Den där går att stå på om man springer och hoppar. Är det där diamant? Fan, diamant. Men. Det är inte en sån eskapad vi är. Vänta då. Ja, vi får försöka några gånger. Min tanke är i alla fall att jag ska ha farten uppe och hoppa till den där, men det kanske är en dum tanke. Och den tanken hade tydligen inte lagt ner än. Aha.
Så där. Där hade vi en kista, tänker vi öppna med snöbollar i. Det är ju poäng i slutändan. Alltså, kol är skitbra om man hade lite trä. Jag har dessvärre ingen trä. Sådär. Ja, då var den sektionen klar. Klakvatten, fara. Det är ju... Klakvatten, det är ju dricksvatten i mitt land. Så som Sverige. Vägen är förstörd. Försök hitta en annan väg. Jaha. För att jag tänker, sand, det fick man ju väl gräva sönder. Men det här är gravel. Det vill säga grus. Det fick man inte gräva sönder. Så. Kanske är så att man ska ner här. Hur tänkte de? Eller jag i och för sig. Nej, där verkar... Där är det lava också. Ja. Det där var klakvatten. Far. Ja. Här nere fanns det väl inget. Jag gissar där, men nej. Ja. Vad hade jag mitt inventarie? Jag hade ju lite grejer. Vägen förstör. Försök hitta en annan väg. Men... Ja. Vi provar att gräva lite här och ser. Nej, det verkar ju inte fruktfullt. Så att, nu har vi dock gravel som vi kan lägga ner här. Men det är nog inte tanken det. Utan tanken är att man ska hoppa. Nej. Ja. Man ska hitta en annan väg. Det är inte att man ska försöka... ta sig över där ändå. Uppmaning att hitta en annan väg. Jag kan ta och lägga ur med det här. Ja, jag fick 10 kvar. Men alltså, i den här belysningen så hittar jag ingenting sånt annat som man kan ta. Vi tar och hoppar ner här då. Nej. Tar och går tillbaka. Kol i taket. Hitta, försök hitta en annan väg. Där verkar det ju vara lite. Men som sagt var det ingen sand någonstans. Där är ur funktion. Jag har massa. Eller vad säger jag, har en sån där nu, men den skulle jag inte haft. Så den kan vi lägga in där. Bara för att... Ja, dit upp kommer vi inte igen, nej. Om vi inte hoppar ner i lavan. Men då kan vi lika gärna testa lavan här borta. Ja, alltså... Nej, jag är helt slut på idéer. Alltså, det... Plötsligt tar det ju stopp, liksom. Vänta ett tag. Ska jag prova att byta texture pack. Jag ska väl köra med Warpcraft, eller... Där ser man lite bättre olika saker, tänkte jag se. Om det är något clay. Men clay fick man väl inte ha sönder, nej.
Ja, just det. Jag skulle ju prova att döda mig här. Ja. Jag har... Sådär. Jag vill lägga in det där. Det grus ligger där också. Vi tar och... Där var det skyltar. Ja, jag försökte simma i lava och det gick inte vägen. Lagattack. Så där, nu är vi uppe i varv igen. Vi har ingenting. Vi har hittat en annan väg. Ja. Jaha. Den var tom. Bokhyllor. Nej, vi tar och beger oss tillbaka. Just det. Är det ingen sand här någonstans? Sand? Här var det sand. Ja, vi provar att hoppa ner här igen och hoppas att det... För det var ju skyltar där nere. Ja! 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 Jaha. Nu har vi en boxningsfight här, alltså, du och jag. Ja, kom an bara. Ja, du, vänta, ja, just det. Oh, det pausas. Jag måste bara kolla en sak med ljudet, häng kvar. Så där, nu kanske ni hör ljudet i spelet också. Jag misstänker att det inte har varit inspelat. men, nu är det där. Eller kommer det vara det? I fortsättningen, har han dött nu eller är det... Han är död. Här har vi en stege och vi har en stycke gyllene bågar. Det är McDonald's. Ja. Var försiktig. Jag hörde en spindel någonstans i fjärran. Men det här var ju ganska snyggt rum i alla fall. Dels så är det ju så att det här med lava inslagen och död och ja, jag vet inte. Jag har aldrig varit pigg på det helt enkelt. Men ja. Ja, här har man lagt trapp på snäden. Bered dig för fight. Ja, men jo, med knytnävarna. Eller vi har ju snöbollar. Oj. Vänta då. Kan vara laggat här. Jaha. Men här har vi. Da. Åh, nu jävlar har vi ju. Lite har vi ett vapen där. Men det spanar inga. Inte för att jag klagar, men full vägen, nej. Det är ditåt vi ska. Där har vi. Där släpper vi en zombie där också. Vi ser. Jaha, så har vi en bilbågskille där också. Och en där också. Ja, men det känns som att de två gick ner sig i lavan här. Hör du, Robin Hood?
för slags lava? Hör du mig? Du måste hitta en annan väg. Dun, dun, dun. Förra gången du sa så, då skulle man igenom lava. Och jag gissar att det här kan ju vara en annan väg annars. En väg jag är mer pigg på faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och här hade vi ingen mindre än sand. Så där. Dra i spaken ifall om du dör på vägen, då öppnas vägen. Jaha. Nu förstår jag inte. Varför skulle jag inte kunna gått upp hela? Eller om jag dör på vägen? Så den där skulle det gått och gått igenom. Vart kan den här trappen leda? Ja, uppåt kanske. Till en stegel. Stegel på vägen där. Här har vi en ingång. Full glowstone tillbaka till huset. Lila färg också. Vad ska vi med den till? Ja, vi har ett inventarium fullt med snö. Och vi har ett järnsvärd. Glowstone har vi där. Glowstone. Oj. Jaha, oj. Det här är liksom, jag vet inte, latmans göra liksom. Vi ska gå hitåt och då sätter vi ut lite glowstones. Å andra sidan ska jag säga, glowstones är otroligt mycket bättre än någon som satt ut blommor och facklor. Facklor fungerar på dagen liksom, men på, eller vad säger jag, på kvällen. Gå in här, ja. Har hittat nya stället att upptäcka. Följ ullen till det. Okej. Dr. Koss, tack för att du hämtade skatten, men det verkar som att jag behöver en sak till. Det verkar som att några av mina arkeologer har hittat nya ställen att upptäcka. Följ ullen till det. Jaha, då ska vi följa ull. Nu är jag säkert blind. Där har vi sand. Där får vi gräva. Där har vi, ja. Fan. Så där. Ull. Inte lika bra, men fungerar. Än så länge, tills jag inte hittar den. Varpå jag kommer sätta igång och gnälla igen. Nej. Ja, där har vi en kista. Och diamantstövlar. Vi har ett järnsvärd. Järnsvärd, där har vi den. Spak. Massa såna här. Två. TNT. Dynamit. Vi hoppar upp och ställer oss. Vi tar på oss diamant fräsen här. Jag plötsligt så da. Ja, ser ut som jag gjorde innan. Guldäpple, det kan vi. Vi gör så här. Så vi inte grus. Det har inte grävt något. Sand har grävt däremot. Ja, nu har vi upp funnit en ny spakar, det kan vi ha fram. Och dynamit. Ah, jag ska nog spränga någonting. Dr. Koss kompis. Där är den. Nere i hålet. Den magiska boken. Men var försiktig. Hoppa ner i hålet och försök hitta till. Här är lite ny utrustning. Aha, okej. Okay. Hoppa ner och försök hitta till den magiska boken. Det är vilseledande när
varenda skylt börjar med stor bokstav, även om det är fortsättning utav meningar och sånt där. Tips, typ ny mening börjar med stor bokstav och följ mönstret. Förut så skrev du så, nu körde du så liksom. Så att, ja, bara kontinuitetsproblem. Där kan vi hoppa ner utan att skada oss allt för mycket. Jaha, där kommer du. Ja, där kan du stå och hoppa. Do the Harlem Shake. Dum, bum, bum. Nej. Nu har vi en liten... ett hål här som vi kan spinna ner i. Fyröta. Du, det var ganska mycket snöbollar alltså. Vissa har gått förlorat, vissa har lämnat bakom mig. Oj. Här har vi byggt. Här var det allt möjligt. Så tanken är väl att man ska hoppa ner här i vattnet. Gör jag det så kanske jag skjutsas ut här och möter alla de där. Men. Ja, så där, jag klarar mig. Ni klarar inte. Där sprängdes du. Vi möter dig. Jaha, där exploduttade du. Är det här någonting vi ska placera TNT här? Typ där kanske? Eller ska vi placera det här kanske? Det var inte så här, eller i och för sig. Vi gör så. Jaha, där har vi nu. Nu. Jaha. Det var ju festligt. Vi får dansa med den här jäveln. Placera TNT här. Men jag har placerat TNT där och det hände inte så mycket. Vi tar den till då. Annars var det liksom bara typ placera för att städa upp TNT. Eller gruset. Grävlet. Se om det är... Det var meningen att det skulle öppnas upp här. Alltså. Då får jag hoppas att det inte var... Ursäkta! Tackar. Prosit. Så kan det vara. Där fanns det en väg där nere. Som jag hann se. Men alltså det är ju förskräckligt vad dåligt belyst den här mappen är. Tanken var väl att jag skulle... I och för sig, han hade sheets på. Men då. Give Valp Scott 2064. Då fick jag glas. Är det 40 eller 50 med? 50, 64. Ska vi se, där fick vi facklor. Ursäkta, tack! Nu ser folk vad som försiggår i den här videon för en gångs skull. Jag vet, det var fusk, men typ, det är inte så att jag inte ser, men för att det här ska bli en någorlunda bra video så kan det ju vara. Men vi hade någonting här nere som jag jättegärna vill gå och utforska först. Där var det ytterligare snöbollar. Alltså jag bara älskar snöbollar. Var det något sätt man kunde trycka för att få allting i kistan? Och nu simmar vi mot ströms. Sådär. Ja. Hade vi tagit att den också, ja. Där, helt plötsligt ser vi någonting igen. Sätter så där. Ja. Du får nu bara hugga sönder två sten som sitter för trappan. Jaha, men det hade ju varit jättebra om vi hade fått någonting att hugga med. Det har vi inte fått, så att lagom när man har slagit sönder den andra stenen så kommer det väl komma ett monster. Jaha, pilbågskillar.
Här kan vi undra. Här är vägen upp. Okej. Okay. Satt en pil i arslet på mig bara. Ding! Dr. Koss, min vän är död. Eller vad säger jag? Min vän, lever du? Det var en jordbävning när du var där nere i grottan. Ta den andra vägen, men inte stegen. Det är en massa grus över. Du kan dö. Jaha. Så jag får inte ta grusvägen. Alltså. Vi ska hitåt. Följ glowstonen till Dr. Koss. Tält. Fort. Han kan dö. Ja, det är tydligen bråttom. Då tar vi och springer. Då har vi tältfortet, eller vad säger jag? Tält. Lägg medicin i Purple Dye i kistan. Glöm inte boken som du ska lägga i kistan. Ska jag lägga en bok i kistan? Ja, jag hade en bok. Vad var det för bok? Så där, nu har vi medicin och... Vilken tur! Du räddade Dr. Koss, men han är inte riktigt nöjd. Han vill att du fortsätter hämta en sista skatt till han. Fortsätt följa glowstonen. Ja, vi fortsätter följa kistan. Vi hoppar upp här. Vi tar och följer glowstonen. Vi är hungriga nu också. Vi tar och mumsar lite grann. Jag vet inte vad det här är eller vad det ska föreställa. Det är... Ah. Så det är flytande snö. Det här var ett nytt fenomen. Människan byggde säkert den här mappen. Ah, där står du. Och... Ah, fan. Vi tar och tar den där. Där. Du är död och där är vatten. Ska vi hoppa ner här? Har vi fått någon sån instruktion eller är det bara ja, nej då. Då gör vi så. Det var nog meningen. Det är ju väldigt urholkat här i alla fall. Så vi tar, annars kan vi simma upp igen. Det brukar ju vara spännande. Yeah. Kolla var du kom under jordiska grottor. Snöbollar. Nu har han blivit lat och inte orkar lägga ut dem. Följ vägen ner. Jaha, ja, okej. Då följer vi vägen ner. Dr. Koss, kolla. Där är skatten vi letar efter. Men ligger inte han borta i tält och sjuk? Här har vi dock... Okej, okay, dödskallar. Vi har inte lust att dö. Så att vi tar och springer. Ja, vi klarar oss. Stå här när du öppnar kistan. Är det där eller där vi ska stå? Vi är så här. Vinterskalle. Så där ja. Åh nej, skatt. Rummet rasade igen. Försök hitta ut. Åh oh, no. Let it pass! Det här var bra. Det är bara byta ut på momangen. Let it pass! Okej. Kul att han döper det till. Verkligen. Little pants! Okej. Tusan. Den sista delen för trappan verkar sitta fast i marken. Sök igenom grottan och kolla om du kan hitta en trätrappa. Okej.
Då är det alltså tillbakåt. Tillbakåt. Där hade vi Leather Pantsens. Kanske. Oj. Det är ingenting här nere. Ramlar ner. En så här evigt fallande fackla. Ja, den får hålla på där och falla, men vi letar efter en trätrappa någonstans. Kan det vara här inne? Där har vi en trappa som man skulle... Ja, just det, men det var den som hade fallit ner. Den sista delen för trappan verkar sitta fast i marken. Sök igenom grottan och kolla om du kan hitta en trätrappa. Ja, så lägger det till. Ja, nej, jag hittar ingen trätrappa. Hittar du någon trätrappa? Någon möjlig plats där den kan vara. Där har vi en stycke trätrappa. Tar och... Lup. Ja, jag gick och klättrar på den ändå. Följ det vita blocksen upp. Det finns ljus där. Men den här är nyligen gjord, alltså, för att det är ju så här vita de kommer ju 1.8. Vi ska alltså inte in här och utforska, eller man kan väl, och nej, där var det ingen. Det är säkert någon kista här inne. Det är skitsamma, jag är inte så mån om att få poäng liksom, för jag känner att jag har nog ingen att mäta mig mot. Liksom. Hur många poäng fick du i Barnskott? Ja, jag fick så här många. Hur många fick du? Kan jag inte ställa till. Eller en fråga jag inte kan ställa till någon. Så att det blir... Eller ja, det finns säkert... Ja, det fanns så här många snöbollar i spelet. Kommer det finnas en skylt till slutet. Och den skylten kommer jag ignorera. Oj, där. Skulle jag sprinthoppa, men råkar trycka upp i mitt var istället. Plötsligt så händer det. Ja, det ser bra ut. Vi fortsätter mot där. Tänder där. Tänder där, bara för skojs skull. Där. Kolla, du är ute. Fortsätt, följ det vita blocksen. Yeah. Och vi skridskor. Bara glida. Det känns lite som att man stannar upp när man går på de här. Så. Vita blocksen, det är ju fenomenalt att det är massa snö här också. Placera huvudet på den blå lapisblocket. Tack för att... Jaha, okej. Vi placerar ut det här vidderskallen här. Vidderskelett huvudet. Sådär. Tack för att du har spelat min custom map gjord av Snow Globe, YouTube Penkill 1338. Kanske kommer en uppföljare. Hej då. Ja, då går vi lägga oss. Kan vi inte göra. Nej. Det här var den här custom mapen. Den var jag vet inte fan, alltså typ den hade bra inslag och den var inte allt för svår, alltså när det gäller parkour grejer och sånt där. Så på det sättet så tycker jag att den var lagom för min smak, ska jag säga.
den föll mig i smaken när det gäller svårighetsgrad på sånt. På själva uppgifterna. Men vad jag tycker är... Ja, det var lagom längd på den också. Det var absolut inte för kort och inte för lång. Så att där var det hög poäng också. Vad som inte var bra, det var ju just upplägget. Här får du facklor. Sen är det dödselement precis pang, så hade jag inga facklor förresten av Lidion. Men eftersom att du hade lämnat på fusk och creative till och med, fast det stängde jag nu när det går, eftersom att du hade lämnat fusk på. Så nu har jag inte kört det här på creative, för då skulle jag kunna bara smacka sönder alla blocken. Vi kan se här. Nej, just det. Jag startar om. Jag var mitt upp i en sammanfattning här utav motiveringen för betyg här. Vad jag inte gillade, det var instruktioner som inte gick att följa. Alltså, så typ, ja, du måste ta en annan väg. Liksom. Och på sätt och vis, alltså, när jag skulle hoppa ner i lavan. Liksom, det var ingenting som, som du märkte. Liksom, att jag gick iväg och letade på andra ställen. Liksom. Känns inte som att det var någon hint eller nudge att hoppa ner här i lavan. Utan det var ju i brist på andra saker att göra och tidigare lavabadare har ju resulterat i döden liksom, och som sagt var skulle kunna ha varit bättre där, och det tycker jag liksom att väldigt många är dåliga på i de här custom appsen, förutom att inte snygga till och bygga seriösa miljöer och sånt där, för det är väl det som folk generellt sett är sämst på. Det finns ju självklart undantag, att spela otroligt vackra maps och sånt. Där de har lagt ner mycket tid på miljöer och sånt där. Och i den här mappen så var det ju även vissa sessioner som var påkostade liksom, när det gäller miljöer och sånt. Men just det här med, nu tappar jag bort mig i mitt eget svammel. Vi sätter ett betyg istället. Och det här betyget blir så mycket som 7,5 av 13. Eller ni som föredrar 15 av 26. Det blir ungefär samma. På till ungefär. Exakt så. Fast dubbla på båda. Jag får tacka för mig. Och på återseende. Tack, hej.